12.35. Ser ni figuren där? Figuren visar grafen till funktionen y är lika med f av x. Bestäm med hjälp av grafen f av 4. Det betyder att ni har x som är 4. Så om man tittar på x som är 4. Så går ni upp där. Där är 4. Så går ni upp där. Så ser ni, det var lite krokig. Så ser ni att det här är aningen. 2,5 om man ser så. Så kan man skriva här. Är lika med. 2,5. Jag skriver ju b här då. Så att ni ser på riktigt. F3 minus F4. F av 4. Så f av 3. Det betyder x är 3. Så ser ni att där punkten där. Och x är i måste vara 4. Så har vi f av 3 är 4. Sen av f av 4 är 2,5. Här. F av 4 är 2,5. Så har vi minus 2,5. Så har vi 1,5. Sen C då. Lösningen till ekvationen f av x är lika med 4. Så vi behöver x. Det betyder att vår y är 4. Så om jag ska kanske titta här nu då. Här. Så ser vi att 4 här. Om jag kan bara göra så. Det finns två punkter. Där punkten. Där. Och den där punkten. Så här för att bara beteckna skillnaden. X av 1 är lika med 1. Och x av 2 är lika med 3. Så ser ni där punkten. X där är 1. Och där punkten. X där är 3. Så går vi till D. Lösningen till ekvationen f av x är lika med 0. Alltså f av x är lika med 0. Så har vi x är 0. Så har vi den här punkten. Nej, förlåt. F av x är lika med 0. Så har vi den här punkten. Den här punkten. F av x är lika med 0. Alltså y är lika med 0. Och den här punkten. Så x på den där första punkten. Kallar vi x av 1. Är lika med negativ 1. Och x av 2 igen då. Är lika med 5. Ni kommer att prata. Vi kommer att prata om det här. Ett typ av funktionen i kapitel 2. Den heter undergradsfunktion. Då hade man två rötter. I det då. Det kallas vi rötter. Eller en rött. En rot. Eller utan rot. Det kommer vi att prata om det sen. Lite grann.